Olof Palme gick på bio. Olof Palme gick på bio. Han kom ut strax efter 10. Lisbeth såg pistolen blänka. Strax därefter blev hon änka. Det här är delar av styrelsen för Sverigedemokraternas ungdomsförbund som sjunger på färjan till Tallinn. Med på den här resan finns också folk från partitoppen. Skottebrand, blodet